vilken vecka! Hoppas det är bra med er allihopa. Här är vi mitt i sportlovskaoset. Det är sådär, ungarna är lediga och det är höga förväntningar om att göra många olika saker. Och för föräldrarna så fortsätter livet som vanligt, fast med extra allt. Så nu är klockan 5 på kvällen och det är först nu som jag kommer till jobbet. Nu ska vi gå ner och träffa Agnes, hoppas jag, och se vad som har hänt här på gården idag. Kolla, kolla! Hallå! Hallå! Där hemma också. Men är det inte lite skumt? Det är ingenting. Så nu går jag sen. Hur har det gått för dig egentligen? Jo, men det har gått bra. Ja. Det var därför som jag... För jag tänkte säga att det var någon som hade städat... Och skjutit in. Ja. Så jag tänkte inte på att det var... Ja, jag sa det till Agnes förra veckan. Jag springer och snavlar i de där tunnen. Ja, men det var jättebra. Jag ska bara gå en liten runda med Agnes här och se vad hon har gjort. Och sen ska jag ställa mig och binda saker. Ja, nu är det jag som ska tillverka här på löpande band. Det känns lite spännande. Ja. Jag ska göra en handbukett. Jag ska göra buketter till kyrkan. Och jag ska göra en teleborg. Och jag ska göra 16 tulpanbuketter och jag ska göra buketter till lanthandeln. Och sen ska jag förbereda det som Asta ska ha i morgon. Nu är det nästa generation. Det hör du, ja. Precis. Ja, men det är bra. Jag känner mig glad över att ha fått Anna-Stinas förtroende. Att hon vågar åka iväg nu och säger, det fixar du, säger Anna-Stina. Ja, det tror jag. Gud, och Bianco, den är lite här, ja, vitrosa. Det är inte samma. Då har jag att göra. Ja, precis. Gött. Jag inser att det finns en liten cliffhanger från förra veckans video. Förra veckan avslutade vi på torget i Växjö efter torghandeln. Men varenda gång som jag försökte sammanfatta och kika i lilla appen på hur många köp som vi har gjort och sådär, så blev vi avbrutna av nya kunder som kom. Så att det blev aldrig liksom knyta ihop säcken på något sätt. Så att förra veckan på torget så hade vi 120 köp. Och det är långt mycket mer än jag hade trott. Så jag var glatt överraskad. Kort nu då, nu är klockan 5:30. Det är tisdag. Och den här veckan är lite av ett elddop för mig. Därför att den här veckan är inte bara mina barn sportlovslediga, utan också Anna-Stina. Så att Agnes och jag, vi roddar handelsträdgården själva nu för första gången. Och idag så hoppar jag i Anna-Stinas kläder lite grann och har en jättelång lista nu med saker som jag ska bocka av under kvällen med en mängd olika blomster som ska i ordning ställas. Så det jag tänkte jag skulle göra först nu är att göra 16 tulpanbuketter som ska levereras. Därefter ska jag börja med ett hjärta till en begravning. Jag ska göra handbukett. Jag ska göra 2 buketter till kyrkan och ett blomsterarrangemang. Och sen har jag lite andra beställningar att pyssla med också. Så att Den här dagen kommer jag inte kunna göra några såna här roliga saker i växthuset med att så och fortsätta och sådär, utan det blir verkligen att fokusera här. Jag ska plugga in en podd och vråljobba till ganska sent. Tack och hej!
ska vi se. Dagen efter igår. Nu fortsätter vi beta av min lista. Nu ska jag göra 2 buketter till kyrkan och ett blomsterpryl i ett fat som kyrkan har dekorerat med. Jag har lite anteckningar här. Ungefär 7-8 skälkar i varje bukett. De ska vara vinröda nejlikor och lite läderblad och någon tulpan. Nejlikor, tulpaner och grönt. Det är vad vi ska ha i den. Så nu ska jag gå och hämta blomstren. Man har en sån här kalender som man, eller vi har det, där det står vad den aktuella helgen som stundar har för färg i blommorna i kyrkan. Och kan det stå att det är vita, röda och blå blommor, eller att det är blå eller violetta blommor. Jag vet inte exakt hur det kommer sig, men så är det i alla fall. Och den söndagen som är nu, den 27 februari, då är det mörkröda blommor som man ska sikta på. Och nu har vi ju inte blommor i vår egen odling för just detta ändamål. Utan då har det köpts in, och det är då röda nejlikor, för att röda nejlikor står sig länge. De här buketterna ska göras, och så ska de stå i kyrkan framme vid altaret eller något sånt där, och de ska då hålla typ till nästa vecka. Så det är viktigt att det är hållbara saker. Nu går vi här och tittar. Jag måste tända en liten fusklampa och se vad vi har för rött. Där är ju rött i alla fall. Jag tror faktiskt att vi går ut och knipsar lite buxbom istället för läderblad, så kan vi spara på dem. Så vi använder så mycket som möjligt av det vi har på gården. Förut att en samling med buxbom kan ha så stor betydelse, men det är verkligen en jätteresurs. Jag tror den används nästan varje dag på ett eller annat sätt. Hyllan är jag inte så bekant med. Här är en samling med såna här stickmasseprylar av olika slag. Det här är en lättarbetad massa. Det jag ska göra nu är ett litet blomsterarrangemang i ett fat.
Det kallas för Teleborg eftersom det finns i kyrkan på Teleborg här i Växjö, om jag förstår det rätt. Och det görs nästan varje vecka. Så det är ett fat med en stickmassa och sen sitter det då växter runt omkring och i den stickmassan. Så att det blir som en liten bulle av blomster. Och idag ska vi ha, alltså de ska ju gå hand i hand med de här. Fast jag är så nervös för att det ska bli fel med de här grejerna. Det måste bli rätt. Oh. Men om jag förstår det hela rätt så är det också nejlikor, tulpaner. Det är lite grönt. Murgröna. Ska jag gå ut och plocka. Och så buxbom. Nejlikor och tulpaner. Men om jag förstår det rätt så ska det ska bara vara det här. Det ska vara mörkt rött. Det ska inte vara någonting som sticker ut och är piffigt. Så jag ska bara försöka hålla mig till det. Går vi ut och hämtar murgröna. På något sätt föreställer jag mig att den här typen av blommor är liksom sånt som ska finnas men inte stjäla uppmärksamheten. Så man får väl, jag tror att det är så i alla fall. Att de ska bara vara med där. Men de ska spela andra fiolen så de ska liksom inte sticka ut. Och man ska inte titta på dem och tänka wow. Utan det är liksom en annan typ av funktion. Har vi lite att leka med i alla fall, får vi se. Ska försöka bli bättre på att tänka när det gäller de här sakerna. Precis som jag gör med stickning eller när man målar eller vad som helst. Att man testar sig fram och så. När man blir nöjd är det bra, men om man inte blir nöjd då får man göra om. Nu så står jag och förbereder såna här liksom, ja, omslag till tulpanerna. Så jag bara skurit och viker papper. Och sen tänker jag att vi testar den här nya etiketten. Sen ska jag bara bunta tulpaner med lite ris och liksom, ja, köra på med det. Har du öppnat något här, Agnes, idag? Ja. Två gånger, jag tror jag öppnar lite till. Gör det. Nu ska jag ta mig an en hög. Alltså, min son är ju här och jobbar och behöver ha jobb som han kan liksom göra självständigt. Och en sak som är jättebra för kidsen att göra det är att hjälpa till att fylla upp tråg med jord till sådder. Och för bara några dagar sedan så sådde jag här borta askar då.
som Otto och hans brorsa har fyllt upp. Så de fyller upp såna här plastbackar med jord, ställer det i backar och sen så sår jag. Och här har jag en hel hörna nu med 6 backar med grönsaker som folk kan sätta ut i sina växthus tidigt på våren. Och det är så spännande tycker jag att kunna ha den här lekplatsen kan man säga med de här växthusen där jag kan skala upp allting sånt som jag har gjort hemma i flera år och bjuda in ännu fler odlare som kanske inte har kommit riktigt lika långt på sin odlarresa och förenkla för dem. Så här är sallad och idén är att man köper ett tråg och man sätter ut salladen sen i sitt växthus när det är lite kyligt ute kanske i mars och sen kan man skörda sin sallad låt säga i april-maj innan man sen sätter ut gurka, paprika, tomater, meloner, vad det nu är för någonting. Så jag har sått, ja det är ju alla mina favoriter här då, Lollo Bionda. Här har vi en röd sallad, vi har salladslök, dill och vi har kålrabbi, rödbetsblast och så sallat Little Gem. Och här har jag en hög med 6 backar till. Och i dessa tänkte jag så sommarblommor. Så jag ska så dem och jag ska så de här trågen då med jord. Och dessa blir bredsådder av sommarblommor, sånt som vi själva ska odla i vår odling. Så det är nog det jag borde börja med. Så det blir gjort så man inte skjuter upp saker. Det är varmt här i växthuset idag. För övrigt har det varit fullt upp den här veckan. För den här lilla finingen, väskan Sara, finns ju nu ute i webbutiken. Så det har varit ganska mycket fokus den här veckan på att hålla kontakt med Johanna på Pop Rose som jag gör väskan tillsammans med. Försöka visa upp den och se till så att allting i vår redovisning, bokföring stämmer när vi har lagt till en ny produkt. Det är alltid en massa extra med sånt där. Nu ska vi se. En av de sakerna som gör att jag känner mig väldigt hemma här på gården är att det är mycket som sker alltså utifrån Anna-Stinas ryggrad. Hon har vant in ett mönster för hur säsongen ser ut. Och det kan naturligtvis ändras och sådär. Men det är inte som att man går ut i packrummet och slår upp en perm och så står det exakt vilket datum man ska så saker och ting. Utan det är väldigt, ja men det beror på vilken tid man har och humör och vad man känner för och sådär. Så det ska nu bara sättas i min ryggrad. Så att när jag väljer vad jag ska så nu så är det inte utifrån en perm eller så. Utan det är mer så här brukar Anna-Stina göra. Men de tidigaste både blommorna och grönsakerna nu är det liksom i januari, februari som man gör de sådderna. Och sen kommer vårsådderna i mars, april kanske då. Och sen de allra senaste sådderna efter det. Så det jag så nu är en växt som heter Klot Amarant, Gomfrina. Och den säljs dels som en utplanteringsväxt men den odlas också i kruka här i växthusen för att skördas och ha i små arrangemang och buketter och så. Den är väldigt vacker när den är torkad. Så det är en viktig växt här på gården och därför ska jag nu så många hundra av den. I ett sånt här tråg får det plats ungefär 500 växter, frön. Räknar man med. Och nu sår jag då 250 ungefär av varje. Och det är en bredsådd kallar man det här för. Vilken tog jag nu? Orange. Och då strösslar man ut fröna över ytan. Och sen när de har kommit upp så då växer de ju väldigt tätt tillsammans. Och så delar man på dem sen. När man skolar om dem. Det här är i första hand sånt som vi ska odla själva kan man säga. Och sen säljer vi ett överskott också. Och istället för att täcka med jord så lägger jag på vermikulit. Som är ett vulkaniskt material. Som är väldigt luftigt.
men hjälper jorden att hålla fukten. Och jag tycker att det är mycket lättare på något sätt att ge fröerna rätt förutsättningar med vermikulit på. För att när man lägger på jord så kan det ibland vara svårt att få till liksom exakt rätt mängd. Men jag behöver aldrig tänka riktigt på det när jag använder vermikulit. Ska vi se, Göran, om det fanns fler små papper. Kommer du ihåg hur såna här? Det här är ju bara stora. Vi hade något. Oh, men de kommer vi behöva till någonting, men bara inte. Nu Otto ska göra färgösinterna. Bara visa honom. Otto, om du stänger av lurarna här. Göran visar dig. Jag tycker det här är så kul med en handelsträdgård och en plats där man kan få liksom inspirera, inte bara genom text utan också med plantor. Och nu adderas ju ett spår till min verksamhet som varit fullt fokuserad på grönsaker och ätligt. Och så kommer blommorna till. Så det blir ett lärande både för mig er och kunna sprida vidare lite av Anna-Stinas mission. Så det här året kommer ju vi att sälja en stor del av det av de växter kan man säga som vi själva kommer att odla på gården till snitt. Alla kan ju inte komma hit under sommaren och köpa blommor. Vi kommer behålla några godbitar för oss själva. Jag tror inget annat, men när det gäller vissa växter då så är det kul att kunna dela med sig av sånt som funkar. Om jag ska ge förslag kanske på 3 stycken sommarblommor att starta så här nu. När ni ser detta så är det ju början av mars precis. Och då är det lejongap, aster och luktärt. Det är bra att starta så här tidigt. För de kan man driva upp inomhus, men när de har kommit upp en bit så kan man också sätta ut dem. De tål en hel del kyliga temperaturer. Så det är väldigt praktiskt, det underlättar ju hanteringen. Att kunna så saker och ting inomhus men sen sätta ut det. Och när ni köper de här askarna hos oss till exempel fram i mars eller vad det nu är. Då gör man ju likadant hemma. Så man kan ha dem ute i växthuset. Och kicka igång säsongen. Här bredvid mig så finns ju vårt lilla förråd av fantastisk kål. Det här är spetskål som är sådd i, vad står det, den 19 december. Och den har precis börjat sluta. Så man ser de här mittersta bladen vid tillväxtpunkten som börjar att sluta sig om varandra och bilda det här spetskålshuvudet. Det är magi enligt mig. Och den här kålen har jag sått för att folk ska kunna odla tidig kål i sina växthus precis så som jag gör hemma på Skillnadens. Så jag sår kål i januari, möjligen december också. Och sen sätter jag ut kålen i ett kallt växthus i februari eller i mars, beroende på hur stora plantorna är. Och så får de växa där i ett kyligt väder under tiden som det blir varmare och varmare och ljusare på vårkanten. Och från april och maj och i början av juni så kan man sen då skörda fullstora kålhuvuden innan alla larver har gjort entré och innan sniglarna har vaknat på allvar och gjort stor skada. Så spetskål, grönkål, broccoli är sådana saker som jag själv föredrar att odla. Svartkål hör ju till grönkålsläktet också, den har vi här. Så idén är att
att erbjuda våra kunder de här grönsakerna som jag odlar hemma så att ni också kan få samma fina resultat. Och det är inget extra som behövs. Man har bara sitt växthus. Man kan sätta ner plantorna rakt ner i jorden eller i backar eller stora krukor, tunnor, jordsäckar, vad som helst. Och jag satte ut min kål igår. Och det är då den 23 februari var det igår. Så nu är min kål ute i backen. Och nu hoppas jag att ni vill prova samma sak. Kul! Och jag älskar att se kålplantor. Alltså de är så mäktiga. Det här är en sort som heter Jersey Wakefield. Och det är min favorit att odla bland huvudkålsorterna tidigt på året. Så Jersey Wakefield. Vi är lite, inte halvtid riktigt, men en fantastisk dag. Klockan är 4 och det är ljust ute, det är sol ute. Och vi har påbörjat eftermiddagslunken. Efter nu några öppettider och sådär, eller öppettdagar, så ser vi lite grann hur, ja, vad dagarna har för rytm så att säga. Och på eftermiddagen nu så finns det tid att gå över alla plantor och flytta omkring lite saker, prismärka sånt som vi har glömt. Och sen hör det till att Agnes börjar och plantera eller så. Ja, det har blivit lite rutin på det nu nästan. Eller hur? Står man här så har man lite koll på läget. Det är bara att man ska få av sig de här snabbt. Det är lättare sagt än gjort. Och vad var det du såg nu då som du hade lust att sätta tänderna i då? Ja, men jag tyckte att de här såg så här. Hjälp, nu är jag redo. Hur ska du sälja in dem? Vad är detta? Detta är ju en låg rosenskära. Som man kan odla i en liten lerkruka. Och den blir ju bara 50 cm hög någonting. Ja, den är så vacker. Så den är lite mer lätthanterlig än den här. Jag tänkte precis på min rosenskära förra året att den knäcktes. Det kanske är bra med en låg. Ja, faktiskt. Så den tänkte jag gulla lite med nu. Nu har klockan passerat 6 för 20 minuter sedan. Anna-Stina har kommit ut och inspekterat. Och du var nöjd med dagen, Anna-Stina? Absolut. Anna-Stina har ju inte varit med här ute i butiken idag. Hon har bakat och fikat och slappat. Och tittat på trädgårdstider, berättar hon. Det lät härligt. Men du, alltså, vi har ju haft en helt fantastisk fredag. Ja, verkligen, det har gått så fort idag. Ja, och varit roligt. Det känns väldigt vårligt. Det har varit fint väder, alltså det har varit ljust. Och så har det regnat och snöat lite grann om vartannat. Och så blommar viden, har du tänkt på det? Och soligt. Och soligt, men det är ljust liksom. Och så blommar viden här ute, vilket gör att det också ser så fint ut. Och vi har tulpaner och vårblommor. Oavsett också hur det är ute så är det ju, här är det ju vår. Och vi är lite fnittriga här för att det har ju gått sjukt bra idag. Och vi är fortfarande i februari. Vad är det för det är löningsdag idag? Kanske därför det har gått så bra då?
Ja, och sportlov som någon sportlov. Ja, faktiskt. Ja, men det har du rätt i, löningsdag. Vi gjorde ett försök att gissa oss till vad vi skulle landa på i antalet köp. Jag var lite blygsam och tänkte 60 tror jag sa någonting. Sen ändrade du det och sa jag tror på 77. Ja, men när det bara kom väldigt in folk. Jag bara, jag måste ändra mig till lite här, men jag tog i för lite ändå. Ja, så att dagen idag har, ska vi uppdatera det sista, landat på 110 köp. Och det är ju helt fantastiskt. Mm. Och Anna-Stina påminner oss hela tiden om att det är fortfarande en av liksom årets sämsta månader. Och vi har... Det går så bra. Det är jättemycket folk idag. Ja. Och de har köpt tulpaner. Det har gått mycket grönsaksplantor. Vårblommor, grupper. Mm. Jag tror att det går mer och mer grönsaksplantor. Ja, men det gör det. Och sen kommer ju alla våra blomsterplantor. Vi har ju inte börjat riktigt att så de här riktiga... Mm. De, men det är många som har liksom varit på grönsaksplantorna innan och sagt, men jag ska vänta lite. Och det känns som att de börjar nu inte kunna hålla sig. Exakt. Och sen har vi ju sett idag också, för att jag sådde ju de här grönsaksaskarna med tidiga bladgrönsaker och sätta ut i växthuset. Mm. Och det har ju folk börjat köpa nu. Och då blir man ju peppad också så nytt sätt. Mm. Vi har en rolig vecka framför oss. Ja, nästa vecka har vi ett jättejobb, för att nu ska vi enligt Anna-Stina börja och skola om de här pyttesmå lejongapen. Jag vill se detta. Innan man tror det. Men nu vill vi också påminna er om att när ni ser den här videon så är det antagligen så att vi närmar oss den 13 mars. Vi är ju lite fördröjda här med redigeringen av videos, och den 13 mars har vi söndagsöppet. Och då har vi lite fokus på vad då, Agnes? Paj och pansé! Nej, framförallt paj. Oh. Nej, Agnes ska baka paj. Nej. Pansé. Vi hoppas att vi ska få med oss Herrgård Deluxe på pajsidan. Vi vill introducera pansé och paj. Vi får se hur det går. Men pansé i alla fall. Så att Agnes har ju planterat om panséer i fina lerkrukor. Ja. Och vi ska försöka driva upp så att de är fina helt enkelt. Och, så 13. Och de fina panséerna också. Ja, de alltså rokokopanséerna ska vi köra på då. Tumme upp från annan stil. Så att det blir panséfokus den 13 mars. Glöm inte att boka det datumet och gärna hit och besök oss då. Nu tackar vi för oss och fortsätter att bära växter. Tack och hej för idag.